Välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt. Vi är på avsnitt 3 nu. Och ja, förra avsnittet gick inte så bra för mig. Men ja, så jag råkade avsluta också, men då avslutade vi allt för vi behövde en paus. Nej, men jag tycker att vi bara kör igång direkt, så jag ska i alla fall börja med att hitta mina saker. Ja, men jag dog ju, så jag hamnade här igen. Men mina saker är liksom där var vi spawna, eller nästan spawna. Spawna. På den ön är mina saker. Ja, bra. Men jag fattar inte hur zombien bara kom upp och dödade mig. Hitta! Åh! Zombien står ju fasen kvar vid mina saker också! Är det? Jag vill inte det här. Jag tänker inte om dig, zombie. Du bara dödar mig. Jag vet varför jag dör hela tiden, Ida. Mm. För nu spelar vi ju på, alltså, normal. Mm. Jag brukar spela på lätt. Nej, han tog mitt svärd. Jag dör aldrig mitt svärd. Det kan vara därför. Mm-hmm. Jag kommer på nu. Säger du? Mitt svärd låg ute i havet. Eller? Härligt. Hån, bäck, flod. Jag vet inte vad det är. Nej. Men o är det nog. Det ligger mer av mina saker. Eller våran. Dina. Ja, men ska jag börja bygga hus här? Jag vet inte hur mycket trä jag har. 34. Jag kan hugga lite till. Jag ser dig. Ja, jag ser dig också. Jag kommer tillbaka snart. Jag ska bara döda en gris och en kyckling. En gris och en kyckling? Nej, döda om en kyckling. Jag har inte plats för grisen. Hopp! Så vi kanske borde göra kist och sen är vi i huset. Oj, här är en ny drossa. En drossa. Mm. Där var en. Mm. Är den stor? Nej, det är bara det här. Men jag har inte plats för järnet. Men jag kommer ner och tar det då. Så. Men. Pilot! Var är vår workbench? Här borta. Så jag tänker att vi börjar bygga huset då. Ja, jag kan springa på den. Vill du ha mat? Ja. Kom här. Jag kan komma över till dig. Men nu är jag här. Jag har maten här. Ska jag kasta? Ja. Här. Kom den. Okej, men jag börjar bräda här då. Hur stort hus ska vi ha? Jag vet inte. Du kan få mitt också. Ska jag bygga? Ja, så får vi se dina skills. Nej, jag har inga skills. Nej, jag vet. Men jag tänker vi jag bara gör kista ett... först bara. Ja, vi gör ju väl ett simpelt hus. Sparar du inga logs? Nej. Förlåt. Gå och hugg lite. Du måste ha stuckatur. Där har du ditt. Tack. Ja, men jag kom på det. Jag vill ha såna på sidan av huset. Ja. Men ska här är ditt. Här är ett stensvärd. Men nu hugger jag lite. Men du får hjälpa till att bygga hus. Jag är ingen bra på det. Men jag tänker mig att jag behöver göra lite hus. 12 har vi nu. Det räcker ju långt. Nej. Se
säg hej till honom då. Han klappade lite med mitt svärd. Jag tog iväg. Klappade med ditt svärd. Ja. Du kan inte göra det. Nej. Men ska jag göra huset här bara? Mm. Nu börjar jag här. Oj, vad fint jag kan. Är du benöt igen? Ja, men så snabb är jag inte på att bygga hus. Känner du en press? Jo. Hur långt gör jag ull i lådan? Va? Hur långt gör jag i ullen i lådan? Vet jag inte. I kistan? Jag har lådan. Ja. Två sängar. Där är 10. Jag har 2 sängar. Okej, men då gör jag det. Jag har gjort en mur. Gjort en mur. Sen har jag ett par sängar. Ja, nu kommer jag så sover du. Tack. Tack. För vadå? Oh, jävlar. Att vi sover. Jag har fullt hus. Nej, men jag har ju inte byggt det än. Nu sover jag. Okay. Så lägg dig och sov. Okej. Okay. Jag sover. Så. Det är en creeper vid vårt hus. Nej. Nära vårt hus. Nej. Du går och dödar den. Vi har inte ens ett hus. Det är en vägg, kan du? Jag vill se dig döda den här. Yay! Det är en spindel här. Vart var den? Nya ram för dig. Det är en spindel som badar också. Nej, men kan du sluta slå mig? Prankad. Jag tänker inte dö för att du slår ihjäl mig. Men det hade varit lite episkt. Nej. Fasen, det här känns som ett lite stort hus. Men... Nej, men det ska vara stort hus. Ja, vi börjar med ett litet hus, har vi. Vi tog min yxa ut. Skilj dig själv. Nej. Jag gör fönster och dörrar sen. Nu gör jag bara väggar. Jag börjar med det. Kör hårt. Så ser det inte fint ut det här huset. Nej. Mm. Gör det bättre själv då. Ja. Det kan du också. Så att jag fattar inte varför jag skulle göra huset. Nu ska jag se mitt hus som jag gjorde nyss i min andra värld. Ja, men jag har faktiskt snygga hus. Det gjorde jag faktiskt helt själv. Men det är jättefint faktiskt. Jag har snygga hus i min andra också, men med hjälp av YouTube. Nej, jag kom på min design helt själv faktiskt. Mm. Hur gjorde du då? Jag vet inte. Mm. Jag gjorde bara jättestort. Så som en stor jävla herrgård. Men gjorde av björk och så här mörkt i träd. Uh-huh. Det blir jättefint. Mm. Det är väldigt fina kontraster. Men kan du hjälpa till att göra tak på detta huset? Men jag hugger trä. Okej, men det är ju snällt. Jag kanske ska göra en dubb i alla fall. Ser du det? Du kan ju gräva sand. Gräva sand? Va? Ska jag göra sand? Gräva sand. Mm. Och göra... Glas. Ja, så har vi det i alla fall. Men då behöver jag en spade. Ja. Ska jag göra en åt dig eller? Ja. I trä då får du. Jag får i trä? Okej, du får i sten. Nej, men vi har ju massa järn. Varför gör du det? För att jag inte orkade lösa järn på en spade. Då gör jag det själv. Nej, men där ligger en spade nu med. Vi ska inte ha så mycket sand. Nej, men det är bra att ha en spade. Vad fan? Var la du spaden där? Där är kistan. Jag behöver ju trappor.
Då gör jag armor till mig. Va? Mm. Jag är rustning. Men... Så många jäkla trappor, jo. För vi ska ha det till taket och så ska vi ha plattor. Så, det blir nog jättebra. Jag har ingen aning om vad jag håller på med. Det känns så bra, va? Ja. Du känner att jag var den rätta för uppgiften. Det ligger mer trä i kistan nu. Ja, tack. Om du inte har någonting att göra så är det till med detta hus. Men jag skulle gå och hugga sand. Ja, men den är ju där nere väl. Där har du fullt med sand nedanför. Ja, men jag ska ju hugga sand så det blir fint också. Okej, snart har vi en gris i huset också. Härligt. Tittar du i lådan? Nej. Nej. Vadå? Jag la, vad heter det, trädet? Ja, men jag är uppe på taket och bygger. Okej. Jag gör bara ett fyrkantigt hus nu. Men... Det gör ont i hjärtat. Ja, men jag tänker att sen kan man ju bygga ut det när vi har blivit bättre. Eller när vi har samlat mer. Då kan vi bygga ett hus så kan detta vara hallen i huset. Okej. Jag tänker på så här utbyggnad. Jag tänker på renovering. Ja. Sen hamnade det lite överallt också. Men Grace kom in i huset om du vill. Vi har plats. Alltså. Har vi det? Ja då. En gris har vi alltid plats till. Okej. Okay. Fast jag fattar inte varför jag satt den där. För där behöver ju vara... Så... Jag har en massa sand. Men just nu går det inte alls som jag vill. Nej, synd för dig. Oj. Men dumma trappa. Jag vill ha dig. Varför tar jag ens bort den? Så. Så, där är en gris. Stängde du in grisen? Ja. Du har inte ens satt dörren i mitten. Nej, måste det vara mitten? Ja. Om jag gör det. Nej, gör det. Fan, hänt till gris. Ja. Du teleporterar det sig ut. Jag vet inte hur jag ska göra taket. Har du någon bra idé? Nej, grisen gick upp för din trappa och sen hoppade den ut. Men ska vi sätta ett staket på taket så kan vi ha grisarna på taket? Nej. Nej, men du får gärna fixa taket. Vad fan har du gjort här? Va? Har du gjort två i tak? Ja. Två och en halv i tak. Ja, men jag tänker att vi behöver inte så stort. Okej. Okay. Okej. Okay. Så om du fixar taket så inreder jag. Vad ska jag göra med taket? Nej, något snyggt. Det där, jag är smart här nu. Du är smart? Nej. Den blir jättefin där. Sen unga. Titta! Har du tog nu? Jo, men de står här ute. Jag hade en också. Mm. Eller om vi hade satt kisterna där. Mm, nej. Nej, men det blir väl fint. Vi ska testa på att leva typ trångt. Okej. Okay. Det ligger en massa sand i lådan nu också. Här med den då. Jag tar maten. Jag har massa mat, så det är lugnt. Men hur ska vi göra med huset? Tror du inte att det är något mer i kistan eller någonting? Men varför har du gjort rustning och inte jag? Titta i kistan. Ja, oh, tack. Mm.
Jag vill ha rosa, men okej. Men ska vi flytta allt här då? Men sluta slå mig! Men du klagar! Men... Ja. Nej. Jo. Men... Slagsmål! Nej, nej. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Men sluta! Jag har en yxa. Jag är död nu. Du sa slagsmål. Det betyder att man... Ja. Det betyder att man slåss till man dör. Tur du alla mina saker. Jag ger tillbaka dem nu. Varsågod. Tack. Jag saknar en hjälm. Varsågod. Tack. Ja, nej, men... Varför lade du inte... Vad heter det? Varför började jag inte värma sand här inne i någon av de ugnarna? Jag vet inte. Men jag tänker att detta avsnittet snart kanske är slut. Eller så tar jag inte med allt jag byggt. Nej, men om vi typ samlar på oss massa, så i nästa avsnitt kan vi gå på upptäcktsfärd. Mm. Nej, vad har du gjort här då? Var? Det var nog vårt slagsmål. Åh, oh, sätt en till logg där. Det var nog efter slagsmålet, du. Jaså. Oj. Ja, Ida blev nöjd med detta. Du tog mig ändå mitt... Du tog min yxa! Jag kan inte få bort den. Så. Oh my god. Så. Men... Hallå. Jag är ingen bra för det här, så. Mm. Nu går vi in och sover. Ja. Jag stänger dörren. Så. Men jag kan bara sova på natten. När vi avslutar här. Ja, men ska vi avsluta här så... I nästa avsnitt går vi på äventyr. Ja. Yes. Så jag hoppas att ni tyckte om det här avsnittet. Alltså, förlåt att vara en avsnitt kanske inte är jättebra, men det är första gången jag någonsin gör ett, alltså en gaming-video. Så jag hoppas ändå ni tyckte om det roliga. Men klicka gärna på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela upp här med er. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!